Ja, efter succéer som Historieätarna, Julkalendern, Tusen år till julafton, så är programledarparet Erik Haga och Lotta Lundgren tillbaka, fast nu i TV4. Och det tycker vi är så kul. Välkomna hit. Tack snälla. Tack. Premiär ikväll klockan 8 faktiskt på Återskaparna. Vad roligt. Ja. Och vi sitter ju här i det som väldigt mycket programmet handlar om. Ja, vad fint ni har gjort. Mm. Rörd. Berätta för de som inte vet. Man förstår ju att det är saker som ska få nytt liv. Mm, det, ja, det utspelar sig i en verkstad. Så kommer människor dit med saker som betyder extra mycket för dem. Mm. Och som är trasiga eller behöver få hjälp helt enkelt. Mm. Och sen har vi samlat som ett dream team av hantverkare. Mm. Och som lagar grejerna. Mm. Men alltså, det måste vara så då att ni också blev överraskade hur mycket saker kan betyda. Ja, ja, men det är väl det som är grejen. Ja. Och det är det man blir lite imponerad av med de här människorna. Att de har fäst upp jättemycket saker i ett fysiskt objekt. Mm. Som ibland är liksom det man har kvar av någon som inte längre lever. Eller en speciellt viktig period i livet. Och vårdar den och tar hand om den. Mm. Alltså det är intressant tycker jag i en tid som bygger mycket på att vi byter ut och skaffar nytt hela tiden. Så är det här ett annat synsätt som faktiskt är inspirerande. För nu ser man faktiskt att det växer upp för små företag där man säljer igen och igen och igen saker. Och det här förr var det ju bara nytt kändes det som. Men de här människorna har lagt in mycket mer än själva möbeln eller saken. Det finns ju så mycket känslor i den, får man. Ja, ja. Men och det är som Lotta säger, att det är ett sätt som känns kul att tänka att en saks värde inte är en prislapp, utan vad den betyder för... Men har ni själva börjat titta på era egna grejer? Ja, men lite tycker jag. Eller det slog mig att jag inte har något arvegods hemma hos mig. Jag tror inte mina föräldrar har det heller, knappt, som man lever med. Så såg ju hem ut för ett antal decennier sedan. Då var ju hem ett samling av saker och ting som man fått och ärvt och plockat ihop. Och så var det några grejer man hade fixat själv. Sen kom Ikea. Ja, och sen blev kanske hemmet mer ett uttryck för den jag är eller vill vara, eller någonting man kan sälja på Hemnet sen, och då ska det vara vitt och se ut som ungefär alla andra. Men det är fint med de här sakerna som människor just har puttat in liv i och som de har en stark relation med till. Men är det samma sak för dig? Var det... Ja, men en sak som känns jätteskönt tycker jag när man tänker på arvegods eller saker som de här människorna har sparat jättelänge. Mm. Det är väl den där att man får liksom som en liten paus från sig själv. Mm. För det här med att välja en ny soffa, det är ju ganska stressande. Eller, förr klädde man om den man fick ärva. Ja, men istället tänka att man tar hand om en soffa. Det finns ju någonting som är så här, lite närvarande i det. Som jag i alla fall gillar att tänka på. För det är ju också så där att det är ett hantverks... Många hantverksjobb riskerar att försvinna om man bara kastar allting hela tiden. Ja. Och inte börjar reparera. Ja, de här människorna som vi har då fått samla ihop i verkstaden, de är ju de bästa i sitt yrke, flera av dem faktiskt. Och inte bara göra nytt, utan de tycker om att skapa liv i det gamla. Ja, men så kan de vissa grejer som man inte trodde folk kunde förut. Jag menar, vi har ju en urmakare, till exempel Fredrik. Ja. Om det fattas en skruv, då gör han ju en skruv. Skruven. Ja. Och här är det så att man köper en ny klocka från flämmarmästaren. Ja. Den där klockan som förr var i den man fick, man konfirmerades. Ja. Eller. Ja. Så nu är det ju, har det blivit också en sån här slit- och släng-grej. Ska vi titta lite på, för det är ju väldigt starka scener också kring människors historier. Ja, vi ska titta på ett bord. Det är inte bara ett bord. Varför är det här bordet viktigt för dig? Det betyder mycket för att den har varit med om jättemycket, precis som jag. Mm. För jag är nykter, alkoholist och narkoman.
Så det här broret har varit med i mitt missbruk helt enkelt. Mm. Och kanske därför är en av anledningarna till att det ser ut som det gör. Jag har inte behandlat det med kärlek alls. Utan ändå har jag tyckt om mig. Men jag menar, jag älskar mina barn, men jag har inte tagit hand om dem heller. Min son, jag menar, jag kramade honom sista gången när han var 7 år gammal. För jag kramade honom då, han rör mig inte. Du vet, jag var ju en rätt otäck person även om man var hans mamma, va? Så blir det i den här sjukdomen. Mm. Jag förstår. Mm. januari 1988, det är den sista dagen jag har tagit alkohol eller någon annan sinnesförändrande drog. Så att jag har sakta men säkert liksom byggt upp ett nytt liv, liksom byggt upp mig själv. Och jag har byggt upp en ny relation med mina barn. Så att det här mycket har blivit jättebra. Men det här bordet har ju som sagt funnits hela tiden. Och jag har tänkt till och från, liksom, gud, jag skulle vilja låta det här bordet också bli reborn. Mm. En stark historia, du säger ingenting, du är helt tagen där. Ja. Nej, men båda alltså, två. Nej, men det här är ju ganska, det här är speciellt. Alla berättelserna i det här programmet är superspeciella, såklart. Ja. Men här är det ju nästan en kvinna som kommer med sitt stora trauma till oss och säger här, och lite har det ju känts ibland som, men det här är en verkstad. Alltså, vi kan vi bara laga grejer här. Vi kan, kanske inte kan laga dig. Men några veckor senare, när alla hantverkarna i stort sett i verkstaden har varit inne på det här bordet och gett i allt och stolarna och lagat och fixat och hon får tillbaka det, så tyckte jag nästan att det kändes som, ja men någonting har läkts. Mm. Någonting har blivit bättre. Mm. Jag är ni förvånade över de där historierna som har kommit? Ja. Mycket faktiskt. Och helt oförbrända ibland. Jag tror att det syns också i programmet. Ja, det syns. Att man tappar hakan. Ja. Men det var väl också det som var... alltså, det känns ju som att det har blivit ett så trevligt program. Ja, så fint. Och det är väl, hjärta. Ja, men också att det är så hoppfullt. För det, jag visste inte riktigt det innan, men hur tillfredsställande det är att få se en trasig sak bli lagad. Och vad som händer med den som får tillbaka den, tänker jag också. Ja. Kanske blir något helande i det. Ja. Hur är det att jobba ihop då? Nu har ni gjort det länge. Ja, vi har inte gjort annat. Nej, det är så det började och hela... så det fortsätter. Ja, för oss fungerar det ju väldigt bra. Ja. Hur gör man sen när man går hem? Ja, då kan man fortsätta prata med om jobbet hur länge som helst. Nej. Ja. Nej, men man kan ju tänka kanske att det skulle kunna vara att Lotta inte orkade höra mer om mig och mina jävla hantverkare. Mm. Men för det är det som du är intresserad av. Nej, men nej. Alltså, man pratar om programmet. Ja, okay. Men nu är det då så tur då, så att då är Lotta... liksom lika intresserad av hantverkarna som jag är. Och har mycket att tillföra. Jag vill också prata om dem. Nej, men så det är ju ganska lyxigt. Det är ganska bra. Alltså, alltid är det någon som tittar som tycker att det är tråkigt att höra vad den andra har gjort på jobbet, tänker jag. Och här är två som inte tycker det i alla fall. Ja. Nej, för att ni är så involverade båda två. Ja. Men den här serien är ju inte er ursprungsidé. Nej. Utan ni har blivit presenterade för den och alltså det var TV4 som hittade på att de ville göra program. Så frågade de, vill ni vara med? Mm. Ja. Hur mycket, många andra idéer föds, tänker jag, när man håller på så här som ni gör? För att det är ju kreativitet hela dygnet runt, låter det som. Mm. Jo, men gud. Ja, det är väl mycket, men det mesta blir ju inte av, tack och lov. Nej, det kanske är tur i sig. Nej. Men jag tänker, för ni har ju båda gjort saker på olika håll också. Ja, det har vi. Man sett i Grytorna väldigt mycket. Ja. Och du har reklambakgrund. Så ni har ju liksom annat att ösa ur. Och du har ju skrivit väldigt mycket. Mm. Och varit med i olika komiska, roliga saker. Ja. Är det sånt som ni kommer göra fortsättningsvis också? Eller är det här ett sånt arbetsteam som ni bara vill fortsätta i? Jag skulle gärna fortsätta i det här arbetsteamet. Är det vårt arbetsteam? Ja, jag menar det. Är det Nej, men det gör vi. Sen gör vi lite vid sidan av
för att spice it up. Det är inte så lätt att hitta utrymme för något annat. Det här är väl väldigt... Det här är mycket. Mycket. Ja, det är mycket. Men det är kul att vara Men två. Lotta lyckas ju också skriva böcker samtidigt. Ja, men... ja det tycker du är. Det är kul. Ja, det är kul. Ja, tråkigt. Ja, ja, nej, det är kul. Ja, mest kul. Ja, ja. Ja. Vadå, du tror att han tycker tråkigt att det, inte vet du vad, det är jättetråkigt att leva med någon som sitter och skriver i en bok. Men det är inte tråkigt, men jag ville mest säga, att berätta för Malou här, att han är du stolt hinner över det. Ja, jag hinner det också. Jättetjocka böcker, ja. Vill du göra lite reklam för den? Ja, tack gärna. Nej, varsågod. Ja. Jag ville det. Laga mig heter den. Ja. Den är underbar. Det är årets kokbok. Alla kategorier. Ja, väldigt rolig titel som passar även till det här programmet. Faktiskt. Det var jag jätterädd att de skulle hitta på att det här programmet skulle heta Laga mig. Mm. Så att jag skulle vara tvungen att byta titel på min bok. Ja. Och lite grann nu när man har hört de här historierna så tänker man att det skulle nästan fungera väldigt bra också med den här titeln. Men det här ligger ju så i tiden så det tror jag är bra. Vad är det för grejer som folk kommer med då? Ja, det är allt möjligt, men det kan vara liksom en skinnjacka som man bara ägt i 25 år men haft under hela sin karriär som musiker och trummis som en scenklädsel. Och det måste vara just den skruttiga skinnjackan. Det är när man tar på sig den som man kommer igång. Men nu hålls den ihop av tejp och några trådar. Så att det kan vara sådana grejer. Och det kan de fixa? Också. Det kan de fixa, det kan de fixa, tro mig. De är jätteduktiga. Mm. Men det är väl en sån här rolig tanke som man får när man tittar på det här programmet. Att man tänker, man har ingen möjlighet att styra vad det är man lämnar efter sig. Nej. Alltså vilken sak som blir väldigt viktig. För vi har ju folk som kommer med... En leksak eller ett dragspel eller en vespa. Alltså, eller en cykel. Man vet inte vilka saker som... För jag menar, min farmor ville väldigt gärna att jag skulle engagera mig i Värmland. För hon kommer från Värmland. Men jag har, det har inte fäst riktigt på mig. Mm. Utan det är andra grejer som har fäst. Så jag tänker bara, det där som man tror man ska lämna till ungarna... De kanske blir jätteengagerade och släktforskar och tittar på Värmland. Ja, verkligen. Men man vet inte det. Så att det är spännande tycker jag att tänka. Alltså... Har du grejer från farmor och Värmland hemma då? Hur gick det med stensamlingen? Ja, min farmor hade en stensamling också. Nej, men vi har ju ändå det här att vi brukar ju äta Värmlandskorv på julbordet. Men den är ju inte så bestående. Nej, den är inte det är traditionen. Men de skulle kanske kunna fortsätta äta Värmlandskorv då. Ja. Om vi tjatar. Eller skulle de kunna säga till mig att de skadar? Föremål, tänker jag. Ja. Sådär som man vill. För det jag upptäcker med mina barn att de vill inte ha de här grejerna som jag har sparat. Det är lite smärtsamt, visst är det? Det var det som jag försökte göra. Det var min poäng. Ja. Man kan liksom inte styra det här. Nej, det kan man inte. Nej, man kan inte det. Men så tänker man om man sparar lite till så kanske deras barn. Men vet du vad? För det har jag tänkt på när vi har gjort programmet. Att... Det är inte mest 20-åringar som kommer till programmet utan de är liksom 40 uppåt, många av dem. Och de har kommit i en ålder då de börjar känna att släkten och familjen och det man sitter ihop med är viktigt. Mm. Det finns ju några år i livet då det är mer jag, bara jag ska skapa min egen person. Mm. Men det här är ju människor som någonstans har tagit ett beslut att jag kommer någonstans ifrån, jag sitter ihop med någonting och den här saken är det levande, inte det levande, det är liksom beviset på det. Den gestaltar hur jag sitter ihop med människor som idag är döda men som jag inte vill sluta tänka på. Och jag tror att kanske den tanken kommer i kapp. Förr eller senare. Vi har ju haft förra veckan släktforskning via DNA. Så de mest otroliga historier som har dykt upp. Ja. Och det ser man ju också en sån här sak som bara växer och växer och växer. Så det kanske finns någonting där att man faktiskt vill hålla kvar saker. Men ibland kommer det kommer ju unga människor också. Som det kommer en ung kvinna som vill ha hjälp att laga en kappa som hon hade kvar efter sin mormor. Och då blir man ju väldigt liksom rörd som lite äldre person. Ja, men som förälder. Rörd som förälder. Jag var helt oförbränd på det. Det var alltså en väldigt vacker mockakappa som mormor hade haft och sen hade mamma haft den. Och sen
nu ville hon ha den och nu var den väldigt trasig. Det höll inte länge. Men vi har ju en jättebra skräddare som heter Said. Ja, Said, underbar. Som återskapar den. Ja, ja, men jag blev så glad som mamma till tonåringar att jag tänkte den tanken att tänk om det fanns ett plagg som jag kunde ha efter min mamma som min dotter ville ha sen en sväng till. Mm. Alltså det... Man kan inte gilla det som förälder. Jo, min morfar var reservofficer. Ja. Så vi har ju haft hans uniformer mycket. Hemma? Och klätt ut oss vid. Ja. Så de lever vidare på det sättet. Lite grann. Ja. Och du och jag har en sak gemensam, fick jag reda på som inte jag hade någon aning om. Vi är släkt med Ankarström. Båda du och jag. Ja. Ankarström som mördade... Gustav III. Ja, precis. Men det... Eller egentligen är vi inte släkt med det. Jag säger helt fel. Du är släkt med honom. Ja. Jag var den som är släkt. Jag är med släkt polisen. Med den som grep honom. Nämligen polismästaren. Men jag tycker lite att det är så att antingen är man släkt med Ankerström eller också är man släkt med den här, den här polischefen. För det här har jag hört. Vet du vad? Andra jag som känner har fler Liljesparrar så de brukar faktiskt söka upp mig. Det tycker jag är intressant. Ja, bra, det har inte jag gjort dock, men du kom hit. Ja, lite tycker kanske. Jag, vi är ombud. Ja, men vi hade två gevär och allting. Ja. Ja, men det var good work av din anfader då. Ja. Och min hade också en stark idé om att det här var för allas bästa. Ja, den där historien är komplicerad, det är den faktiskt. Mycket. Vi får ta den en annan gång. Vi gör det. Vem är du släkt med? Är du en känd sån där? Nej, mördare eller polis eller nej. Nej. Det är den här skidåkerskan då, Anna Haag. Ja, det är bra också. Ja. Mm, så, men jag tror inte att vi är släkt, men jag tycker hon är lite lik. Ja. Nej. Hörrni, ni kanske kan lägga in en bild. Nej, nu hinner vi inte med här. Nej. Vet ni vad? Att jag ska bara säga att om man vill se mer av er så kan man titta ikväll.